Hur var det här, Oskar? Det var skoj. Man hoppas på information att få hoppa in. Så det är väldigt skoj för min del. Så för din del var det en Liechtenstein-match att minnas? Ja, det tycker jag. Många som inte kanske är jättenöjda med 2-0, men jag tycker att vi genomför match på ett bra sätt. En komfortabel seger. Vi får in ett 1-0 ganska tidigt, vilket är skönt. Och sen så spelar vi med full kontroll hela matchen, tycker jag. Ja, jag tror de flesta är nöjda med 3 poäng, men kanske inte helt övertygad om att det var ett flow i spelet som man ville ha. Men du menar att det är ointressant i sammanhanget? Ja, alltså i slutändan så kommer det nog vara det. Det är klart att efter matchen precis så vill man alltid spela så bra som möjligt, och man är alltid missnöjd med lite saker. Men när man ser sen hur vi tog oss till EM, så tror jag inte denna matchen kommer snacka så jättemycket om. Var det bra eller dåligt att vi så att säga säkrade en playoffplats samtidigt som alltså Montenegro tappade poäng mot Ryssland? Det, jag vet inte. Det var svårt att säga. Men, lite klur är den. Ja, det var jävligt svår den frågan faktiskt. Men det är inget man kan påverka. Så man, det är väl skönt att man är klar för en playoffplats, men samtidigt så hoppas man på att Ryssland kommer att tappa poäng. Okay.